Den värsta utav världar tycks väl knacka på vår dörr. Och våldet är väl råare än det någonsin var förr. Där dväljs väl pedofiler gömda ut i minsta vrå. Eller är det nojoria media som tränger sig på? Om våldet följt en kurva som är exponentiell, borde varje människa vara dömd som kriminell. Allt borde varit störtat i ett kaos utav våld, och människans framtid redan varit köpt, använd och såld. Det blir värre, värre dag för dag, trots att det är bättre överlag. En informerad, upplyst värld, men inte fan är vi klokare för den. Och tidens tecken kantas ut av moraliskt förfall, och folk beter sig hur som helst, inga hämningar alls. Respekt för egendomen dock särskilja ditt och mitt. Vad saknas i ungars uppfostrande de andra barn fick? Om misshandel och våldtäkter styrk stiga upp i skyn, jävligheten bara eskalerar för vår syn. Löpsedlar förser oss med en slö och trubbig ägg att skära genom världens löjor och gå rakt in i en väg. Blir det värre, värre dag för dag, eller väljer vi efter behag? Hur vi tror världen ser ut, eller är subjektiv sanning absolut? De mönster som vi tycker oss ser runt i vår natur kan mycket väl vara sanna, men då bör vi veta hur. När något uppmärksammas tycks vi se det överallt, då kan det vara värt att ta det med en nypa salt. I en värld uppdelad ut i kunskap och rent hittepå, hur vet du vad du tror dig veta och förstår dig på? Det finns väl en mer effektiv och pålitlig metod än att leka oledoledoff och peka blint och tro. Så är det verkligen värre idag, trots att det är bättre överlag. Visst förändras ständigt våran värld, men idag oftare med penna än med svärd.